Ja, nu är det Ulla Andersson här igen, se. För han Norstedt, han envisas med att köra de här nya långsamma låta. Det är klart, det är fina låta, det är fina beter om man säger så. Men jag tycker ändå att det är ett sånt här nya program. Så sen har lite rock'n'roll, tycker jag. Ja, så att nu så när han har gått ut och jag vet inte vad han ger, om man sitter och dricker öl eller om man håller på, han kanske bara dricker bara kaffe nu för tiden, men han sa ju vara så noga med imagen den där Norstedt, vet du. För han kallar sig Eddie Medusa ibland, förstår du. Och då så sa han var ute och hålla på och dricka öl, säger jag, fast det gör han inte, han dricker bara kaffe. Ja, men nu sa pojka, då gör vi så här, tycker jag, att vi tar en redig... Vi tar två rediga rockade, så vänder vi på band sen. Så får vi se vad Norstedt tar vägen. Hopp!